Kan du skicka smöret? Hej Emma. Du vet om att du är ganska sen, va? Ja, förlåt, jag förstår mig. Mm. Du kan öppna din bok i kapitlet om diagram. Och så kan du skriva av det vi har ritat på tavlan här, så kommer jag att hjälpa dig strax. Ta av dig luvan också. Nörd. Hej. Hur gick det i skolan idag? Jo, det gick bra. Var det någonting speciellt som hände, eller? Nej, inte bara bry dig om. Tack så mycket!